Det här är jag. Vad heter du? Jag heter Livia Kaffe. Var sitter du nu? I den stora bilen. Nej, inte röra den där. Så. Vad är det där uppe? Jag vet inte. Det är någon ljusknapp. Vänta nu. Ja, lägg tillbaka den. En penna var det där i. Och var det Milla? Hon är ju inne. Har det släckt? Titta på pappa. Vi vill titta på pappa. Nej, den där ska du inte ha. Är det en skruv? Ja, det är en skruv. Ska vi se mig nu? Kan flickor hålla i såna här? Ja, det är klart flickor kan det. Nej, vad gjorde du nu? Så. Nej, hörde du. Nej, nej, nu slutar du röra den där.